Absolut, Wilson, du vet ju, jag har aldrig varit någon sadist. Okej, okay. Då gör jag en sån på annons. Melodi nummer 11, besprutningen, av och med Ronny Jönsson. Varsågod! Tack! Jag bara känner in om dansen funkar det. Okej, okay, nu kör vi. Vi var ute i skogen och gick en dag, Reine, Bjarne och jag. Vi skulle plocka bär och svamp, det växte där. Då kom där ett flygplan flygande. Vum! Det började spruta ut hormoslyr på alla växter och djur, yeah, yeah. Då tänkte jag som så här får det inte gå. Då skrev jag följande rader. Dong chiki dong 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 chiki dong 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 chiki dong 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 chiki chiki dong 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 chiki dong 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 chiki chiki dong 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 chiki dong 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 chiki chiki dong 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 dong. Ni får inte bespruta våra skogar. Ni får inte bespruta våra skogar. För det växer. Va? Ronny, detta är min, det är slager, det är min stora stund på hela jorden, på året och den världen. Din jädra sabbiga! Vad ska du göra här nu då? Tävla. Tävla? Ska du tävla? Jag ska tävla, ja. I vad då? I musik och sång. Jaha, det och dans. Jag tänkte, Jönsson, ta den ut här. Jag tänkte så här, nu har inte Karin har gått, då får jag väl säga själv. Jag har nämligen, jag satt hemma och funderade och tänkte, vad ska jag tävla med? Ja, tänkte jag så här. Jag satsar nog på en häst, eller vad heter det, alltså på en säker häst. Ja, det. Så slog det mig, vilka har vunnit tidigare? Nej, och då tänkte jag, ja, den kan ju inte förlora en gång till när den har vunnit en gång redan. Så jag ställde upp med en gammal melodi som är ganska, ja, gammal, den är ny, men den... Tänkte jag att du får vara med, Björnsson. Nej! Jo. Det är den här prinsessa Svinahede. Och nu... Alltså, du är inte klok. Mikrofoner. Min farsa hade två skivor. Gamle Svarten, den hörde han på när han var full. Och sen så är det den som du berättar om med Sipp och Svinahede. Det var när han var bakfull. Jag sjunger den inte. Jag kan vi få ett av mikrofoner? Jag tänker inte göra det. Då säger jag så här. Bidrag nummer 12. Sipp Svinahede med Kurt Olsson. Vi vinner, Jönsson. Vi kan inte förlora den här. Ni är så gamla så ni kan den här. Jag kan få tonarten S02, tack. Nej, vi vill inte ge någon. Du kan ta vilken som helst. Jag sjunger den här då, för jag är så himla. Var lite tyst nu när jag ska börja sjunga då. Vad börjar då? Okej. För länge sedan i världen fanns en svinahede, en stenhipp man. Vad löjde detta är, vet du? Och en prinsessa, stolt jungfru hon var. En dag möttes de och han klev fram och sa: tjong, kattar eller den som fest i bryp du verkar vara. Titta, en sån klänning jätteklämmig i din maskerad, va? Stiger nu var mig en osedvanlig lurk. Jag är prinsessan, ganska så fin. Jag kallas Kundigunda, konungens guld. Att du simmar långsamt, var lite hipp. Så skall jag trubbelumma på min kastrull. Fan, ska du in med en kastrull och göra det så? Kungskarta, inte simma mycket. Vänta lite nu. Har du spelat trummor någon gång i ditt liv? Är det första gången? Är du spelkåt eller ringer du hem? Här står vi och sjunger, då hoppas vi att vi får det kompanjemanget som vi behöver. Ja. Har du gått någon kurs eller trumkurs eller finns det någonting? Trummor lite. Kan ni få igång det här igen så ska vi ta nästa sång. Jag börjar med en sån här intakt och så går jag på och sjunger där. Tjong i kantarellet, en som vet du verkar bråttom. Var i
tiden menar du, ja grytor finns det bortom. Grytan är ett julskön, den låter grönt, den lajpas klang. Vi gör ett avtal, tak eller skitch. Jag blir mitt svina hede, du kungens skull. Jag som prinsessa, prismann i sip. Här får du trubbelumma på min kastrull. Som prinsessa hippan i knips drivades ut från hovet av en patrull. Hon svina hede sin brud i slips gjorde var människa galen spekte kastrull. Döden i grytan bita bort sin kall. Nej, men nu ska du inte strömma in där! Du sabbgubbe! Du skulle inte vara vänner med oss! Du skulle inte ha skjuten där ute! Men du var inte... Du kommer sabbgubbe! Jag hade vunnit med elva! Men du sabbar hela tiden! Alltså, melodi nummer 12. Utom tävlan. Alltså melodi nummer 12, utom tävlan. Nygammal vals med Ronny Jönsson och Kurt Olsson på Rondo i Göteborg i Sverige i Melodifestivalen 1990. Nu tillbaka till verkligheten.